Nu byter vi ämne. Det pratas ofta om Sverigedemokraternas Sverigedemokraterna, nazistiska rötter men sällan faktiskt om Vänsterpartiets kommunistiska historia. Mm, det här menar vår nästa gäst, yes, Magnus Utvik, som själv varit medlem i Vänsterpartiet och som nu granskar det i boken Partiet på kant med verkligheten. en historia om solidaritet. God morgon och välkommen hit. Magnus. Tack jag, tack. Vi kan väl börja i änden. Varför har du valt att skriva den här boken? Ja, alltså, Det var en liten märklig historia. Men... Jag hade jobbat många år som bokrecensent på era, hos era kollegor på, på Sveriges Television. Och jag tänkte efter att ha läst hundratals däckare att jag har kläckt koden. Jag kommer att skriva en fantastisk däckare om jag ägnar två år av mitt liv åt detta. Och så ville jag känna lite stålar också. Mm. Ehm, och sen så hade jag skrivit i två år och så lämnade till en bra redaktör som jag visste som kunde det här med däckare. Och hon tyckte att det här är inte bra, Magnus. Det här liksom skrotade eller började om från början eller djup om med bearbetning. Så jag gick på en restaurang och satt och grät tillsammans med min fru och eh, visade någon annan redaktör också och de tyckte samma sak. Alltså var helt nedslagen efter två och ett halvt års jobb. Jag visste att jag aldrig skulle kunna bli en rik och skriva någon däckar. Så jag gick och skrotade lägenheten så jag hittade jag den här boken som heter DDR idag, en propagandaskrift utgiven i Östtyskland till för bland annat VPKs medlemmar, Vänsterpartiet och ungdomsbegående medlemmar. Och så läste jag en mening i den här boken som jag tyckte var så fascinerande. Citat: Enheten mellan socialism och demokrati utgör en lagbundenhet i vårt humanistiska samhälles utveckling. Det lät ju nästan som det var någon, det ett paradis de beskrev. Då tänkte jag så här: Den här boken, det står ingenting om Stasi, den fruktade säkerhetspolisen. Det står ingenting om politiska fångar. så ingenting om präster och om andra människor som var dissidenter och som kunde råka ut för att sitta i Stasis Ingenting av dem. Och så visste jag det att ja, men mitt eget parti, Vänsterpartiet, som jag har varit med i, både Ungdomsbundet och vanliga partiet, de hade ju broderliga förbindelser med DDR. Men hur gjorde man med oppositionen? Hur stödde man oppositionen? Och ju mer jag grävde i detta, desto mer och mer ledsen blev jag. Därför att jag alltid har haft hjärta till vänster och kände att. Det är ju helt obegripligt att svenska väljarna och Vänsterpartiets medlemmar inte känner till partiets väldigt, väldigt, mörka historia. En historia som är mer mörk, vill jag säga, än vad Sverigedemokraterna säger. Om man tänker på att Sveket mot demokratirörelsen i Östeuropa höll på i årtionden. Men vad menar du konkret? Alltså, dels har ju alltså det skrivits vitböcker, som det heter om, om, från VPKs sida och Vänsterpartiet. Men, men vad är det då? Konkret domän, alltså, de Jag kan säga så med. angående den vitboken, den kom, ju på, den kom ju i början av 90-talet. Ja. Den handlade om Vänsterpartiets kontakt med de broderpartierna i Östeuropa. Vi ska tänka, komma ihåg att det var ett imperium på 400 miljoner människor som var de stalinistiska diktaturerna. Alla de här diktaturerna hade Vänsterpartiet kontakt med utom Albanien. Ehm, ehm, Jo, och sen så så tänkte jag så här att När man har stött de här diktaturerna så var det ju vissa människor som kom i kläm. Och det är ju demokratins förkämpar, fackföreningsrörelser de som bildade fackföreningsrörelser som Solidaritet i Polen, demokratiuppropet Charta 77 i Tjeckoslovakien. Människor som var dissident i Sovjetunionen som blev inspärrade på mentalsjukhus. Och då kan man se att Det här sveket har aldrig vänsterpartiet talat om. Och Det är någonting som man aldrig har utrett. Och de frågorna man måste ställa sig inom Vänsterpartiet är idag, hur kunde vi svika de här människorna så mycket? Vad var det i vår egen ideologi eh, som gjorde att, vi kunde rätt, att detta kunde rättfärdigas? Och hur ska vi komma rätt till rätt rätta med sveket idag? Hur ska vi gottgöra alla de människor som vi har svikit? Vi ska ju säga det, många att vi bjuder in företrädare för Vänsterpartiet att komma mm. hit, men de har tackat nej ja. och medverkan i Nyhetsmorgon. Men vad menar du att Vänsterpartiet behöver göra för att då kunna gottgöra sin historia. Ja, men till exempel den här Vitboken som Jesper pratar om, det är en bok som skrevs 1993. Den tar bara upp kontakterna med de här öststatsdiktaturerna. Men det är ingen djupgående bok. Det är 160 sidor. Man kan inte gå igenom ett partis 100 historia på 160 sidor. Och Nu när Vänsterpartiet firade, 2017 firade 100 år, alltså stolta 100 år så var det 100 år av solidaritet. Men det kunde lika gärna stått 100 år av svek

Ja, det finns en man som, är, som heter Jiri Pallas, han är, han är flykting från Tjeckoslovakien. Hans ord om Vänsterpartiet är stenhårda. Vänsterpartiet tar avstånd från diktaturerna när man börjar skjuta arbetare, säger han. Men Ändå hade vänsterpartiet kvar alla kontakterna med det kommunistpartiet. Jag har intervjuat en man från, från Östtyskland, från Seltman, och hans fru. Och de säger också det, att hundra år av solidaritet kan lika gärna vara hundra år av svek. Det är en, en, det är en ganska, jag tror att min bok är en ganska lugn, och saklig genomgång av Vänsterpartiets svek mot människor som han säkert någonstans i hjärtat sympatiserade med, men det gick inte att stödja dem. Och det du är är själv en... medlem i det här partiet ja, också hur, hur, hur resonerar du själv när du var medlem? Reflekterar du någonsin själv på här Har du själv, själv en frågorna? skuld? Eller? Ja. ja, alltså alla människor som har befunnit sig i, i vänstern och som, in, som är en del av att eh, Moderaterna är sämre Centerpartiet är sämre Detta hela tiden att skylla ifrån sig Men det de är ju de retorik ju... som många partier använder Ja, men det blir inte bättre för att man är vänsterparti och socialist och tror sig sitter inne på den vetenskapliga socialismen Utan det handlar ju om att man måste själv ta på sig ett personligt ansvar och inte skylla ifrån sig. Och partiet måste gå till grunden med detta. Jag har intervjuat idéhistorikern Sven-Erik Lidman som var med och gjorde den här vitboken i början av 90-talet. och Han säger till mig att Vänsterpartiet tror att man ska förlora på detta att göra en ny vitbok när man gör upp med stödet till diktaturerna och sveket mot demokratirörelser. Men snarare är det så att man stärker sig. Som parti. Men en sak ska vi komma ihåg. Vänsterpartiets historia är inte slut. Alltså det här totalitära tänkandet. 2017 så demonstrerade Vänsterpartiet tillsammans med Kommunistiska Partiet i Göteborg. Och Kommunistiska Partiet hyllar Stalin och Nordkorea och skriver sitt partiprogram att socialismen mycket väl kan innebära en stalinistisk enpartistat. i Sverige. Och de krafterna sympatiserar och solidariserar sig Vänsterpartiet med idag, med idag 2000 17 var det förra året och det är otroligt skrämmande. Hårda ja. ord vi har, som sagt bjudet in Vänsterpartiet som inte har, som har tackat nej till medverkan ja. men vi tackar dig Magnus för att du kommit. Tack så mycket.